Titta vem som är här! Det är jag, Gunilla. Hon var tillbaks. Har ni saknat mig? Ja. Ja, det är klart ni har. Jag har saknat mig också. För att nu när man kollar på tv så är det ju ingenting bra alls. Det finns inga program. Och så är ju tv en söndag då. Så kan inte kolla då. Men nu är det första advent. Och nu tänder jag det första ljuset. Och välkomna er tillbaks till Gunillas jul. Eller tillbaks till Gunillas jul, för det är ett nytt koncept i år. För de andra åren har jag hamnat lite i skymundan och känt så här att de andra har fått så mycket uppmärksamhet. De andra personerna i serien, så att jag känner mig utstött. Känner mig mobbad på något sätt, och det vill jag inte. För att jag är så himla, jag är en fin människa. Så att jag borde få mycket uppmärksamhet. Så ja, så har jag alla tygat producenten om att jag ska få vara med mer. Så att på vanliga dagar, alltså 1 december och så 2 december, 3 december, 4 december, 5 december, 6 december, 7 december, 8 december, 9 december, ni fattar. Så kommer jag prata om olika grejer med er och så. Sen på advent, de olika adventdagarna, så kommer det bli lite extra speciellt festligt, juligt, härligt med mig. Så kommer jag ha bjuda in gäster hit till mitt hem, mitt fina hem. Och så kommer jag berätta sagor och sånt för er. Så det kommer bli jättekul och så. För jag älskar julen, som du vet. Jag älskar julen. Gunilla heter jag. Om ni har glömt, du kanske inte vet. Jag heter Gunilla Ekbjörk. Så att idag är det första advent och jag välkomnar er till Gunilla jul. I dagens avsnitt tänkte jag visa lite grann hur det kan gå till. Så därför tänkte jag ha en intervju med en person som är väldigt nära. Så sätt ihop era händer för Gunilla Ekberg! Hej! Hej allihopa! Hej Gunilla, välkommen! Hur är det idag? Hej Gunilla, tack för att du har mig här! Jo, det är jättebra, hur är du själv? Ja, tack som fråga, det är skitbra! Kul att du är här! Min första fråga till dig är, hur känns det att vara en sån ganska ikonisk och speciell omtyckt person här i Sverige? Ja, det är en svår fråga det där. Jo, men det känns bra. Det känns väldigt speciellt så här. När folk kommer fram till en på stan och säger så här, kan jag få din autograf och en kram och en... kan du baka lite kakor till mig, eller kan du trampa mig på tårna, eller så här. Sådana grejer. Men det är väldigt roligt att man känner sig uppskattad helt enkelt av sin omgivning framförallt och av sig själv. Ja, jag förstår det. Och till skillnad från många andra kändisar så är det ju väldigt bra på riktigt, och du förtjänar ju verkligen din kändiskap. Jämfört med till exempel David Hellenius. Ja? Så Gunilla, berätta lite om vad du skulle vilja ha för gäster i programmet under året. Eller under julen, under december nu då. Bra fråga. Drömgästen är nog David Hellenius. Jag gillar han. Ja, det gör vi alla. Men Gunilla, vad kommer du prata om under året? Eller under december, den här månaden, under hela kalendern? En väldigt kreativ, konstnärlig människa. Jag har mycket idéer och mycket tankar som jag vill få ut i mina verk. Och sen så även om man tänker så här så finns det ju många andra grejer man kan göra. Och vad frågar nu igen? Nej, det minns jag inte. Nu går vi vidare helt enkelt. Gunilla, lite andra frågor som jag har till dig. Det här med ekonomi. Hur har du bra lön? Lön? Nej, alltså jag lever ju mest på... Nu får jag ju pengar från tv-bolaget. Hoppas jag. Jag sa att jag ville ha det. De sa att det får du inte, men du sa att jag ville ha, så det hoppas jag att jag får. Eller klart jag får det. Får väl förmodligen intäkterna från att de sänder det och att det är folk som betalar för att se på DVD:n och så. Ja, det låter intressant. Men annars så har jag ju fortfarande min masseursklinik där jag jobbar på, vad blir det, fjärdedelstid. Det betyder 2 timmar per dag, varannan vecka. Det låter väldigt intressant. Sen så tänkte jag fråga dig, Gunilla, det här är lite svår fråga, lite känslig fråga.
Så att, du får inte ta illa upp, för att jag säger det här med respekt. Vilken sorts toapapper använder du? Ska du ta skit i, Gunilla? Faktiskt. Alltså, hade man aj för att jag ställer en vanlig enkel fråga, alltså? Nu tycker jag att du kan lugna ner dig här inne! Ja, du har rätt, jag gick över gränsen där. Ja, med, vi är så lika varandra. Till sist, Gunilla, för att avsluta den här timmen tillsammans, så skulle jag vilja fråga, har du någon bra nojehistoria på lager? Absolut, jag har den här. Vet du varför ord inte går på auktion? Nej, det är så många motbjudande personer där. Det fattar inte jag. Motbjudande, ja! Att de är äckliga. Norrmännen, ja. Eller? Ja? Vi tackar Gunilla för det här samtalet tillsammans med henne. Och det är ungefär så här det kommer gå till när jag har personer som är intervjuar. Att jag kommer prata om relevanta, aktuella frågor med dem. Och på så sätt få fram en konversation som är tillfredsställande för både hjärtat och hjärnan. Och så vidare. Och vi ses ju på 1 december. Ni och jag. Gunilla. Vad är ditt namn? Vad är det för namn egentligen? Håkan Julhot. Va? Vad tror han att han är? Hot, han är ett hot mot julen uppenbarligen.